Hej välkommen tillbaka det här är Annika Agriam. Jag ska gå igenom division av bråk eh, sidan 36 och 37 i din bok Matematik del delkurs 4. Så om du har boken framför dig så är det bra att öppna den. Okay, ska vi titta vad säger boken? Det står så här, division av heltal med bråk. De har använt den här eh, två dividerar med två tredjedelar. Så ser jag att jag har tre som nämnare där. Så om jag skulle säga två så blir jag också nämnare som är tre. Så just nu jag har osynlig ettan där. Så har jag eh, tre multiplicerat med tre så jag har sex tredjedelar egentligen betyder det. Så den här tvåan här är samma sak som två är sex tredjedelar. Så om jag skulle göra så här sex tredjedelar är samma sak som två tredjedelar är därmed två tredjedelar är därmed två tredjedelar. Så om jag har, om jag skulle dividera sex tredjedelar med två tredjedelar. Det betyder att jag får tre stycken. Därför jag får tre stycken där. Hur gör man den i princip? eh ja, i princip är så här. Jag har två multiplicera med, addividera med två tredjedelar. Det ja, är samma sak, jag har osynlig där. Då byter jag platsen på dessa så har jag två multiplicera med tre, halv betyder det. Och det här ettan där så har jag sex halv, då har jag tre. Det är en annan förklaring. Men när vi, när vi räknar det här på det här sättet vi gör. Okej, okay, ett annat exempel, till exempel tre multiplicerar med två eh, femtedelar till exempel. Så dividerar med, inte multiplicerar med. Så jag gör så här att jag har tre, osynlig ett multiplicerar med, byter platsen på den. 5 genom 2 så har jag 15 andra delar. Eller 7 och en 7,5. Okay. Men vad händer om vi har två bråk då? Så Till exempel den här 4 3 delar dividerat med 2 delar. Okay. Så då Som du säger här igen, vi, vi får ju 4 tredjedelar om jag skulle förlänga den så att det blir nio. Inte så att det blir 27. Så att det blir nio så dividerar jag, jag, multiplicerar jag båda delgärden och nämnaren med tre så är det 12 niondelar. Och som jag har sagt innan, det är upprepande addition så har vi två niondelar och därmed två niondelar därmed två niondelar och därmed två niondelar och därmed två niondelar där är två 9 Det är ju 12 9 Så om jag skulle räkna än. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och hur gör man dig på riktigt nu då så har vi, vi har trredje delar. Multiplicerar med och sen bitar vi platsen på den. Så har vi 2 9 delar. 9 halva delar då. 9. Halv. Så har vi 4 multiplicerat med 9 och sen har vi 3 multiplicerat med 2. Så om vi dividerar 9 och 3 så får vi 3 där och vi får 1 där. Om vi dividerar 4 och 2 med 2 så har vi 2 där och har vi 1 där. Så har vi 6. Ska vi titta på några exempel? Eh, Ah, just ja just det, den här också, division av bruk med heltal. Det betyder att vi ska ha 5 sjättedelar dividera med 2. Så får vi, det finns osynligt där. Så gör vi likadant som vi har gjort tills. Multiplicera med en halv istället. Så får vi 5 delar. Det blir det mindre. Okay. Nu ska vi titta, här nu då. Så har vi 4 dividera med 2 delar så multiplicerar vi den med 5 genom 2. Så har vi, Det finns osynligt där så har vi 4 multiplicerat med 5 genom 2. Och de, Om vi dividerar båda nämnaren med 2 så har vi den här 2. Har vi 1 där så har vi bara 10 där. Och den andra har vi 1 och en tredjedel. Dividerar vi fyra femtedelar. Så om vi skulle omvandla den till bråkform så har vi fyra tredjedelar multiplicerat med och sen byter vi platsen på den fem fjärdedelar. Och den här blir ett så har vi bara fem tredjedelar. Och sen i C har vi tre fjärdedelar dividerat med två, finns osynlig sådana. Ettan så har vi tre fjärdedelar multiplicerat med en halv så har vi tre 8. Delar. Vi fortsätter. Här: Ilaus Sabrie har kokat 6 liter saft. Saften ska hällas i flaskor som river 3 fjärdedelar. Hur många flaskor blir det? Så vi har 6 liter. Vi ska hälla ut den i 3 fjärdedelar. Så vi ska dividera den. Så har vi 6 på sin ligga där. Multiplicerar med 4 tredjedelar. Och vi vet redan att vi har 6 multiplicerat med 4 genom 3. Om vi skulle dividera täljarenämnaren med 3 så får vi den här 2 och 1 så har vi 8 stycken flaskor då. Okej. Okay. Så om du känner dig redo då går du till eh, sidan 38 till 40 och gör uppgifterna 154 till 180. Och när du är klart med den eh, tittar du på blandade uppgifter. Så gör du massor av uppgifter där, sidan 41 till 43. Sen prova att göra test utan att titta på facit och sen rättar du dig. Klarar du det så det betyder att det finns någonting som du har lärt dig för kapitel 1. Det finns också som heter Träna taluppfattning och talsanvändning. Nästan blandade uppgifter också. Eh, men det är fortsättningen. På sidan 45 till 47. Och sen jag har inte skrivit i 48 där. Varje kapitel det finns som kallas eh, utveckla taluppfattning och talsanvändning. De är ju mörka. Svarta sidor tror jag till och med. Det betyder att de är väldigt svåra. Men det är jättebra om du ska prova på dem. Därför att det, då får du lära, mig, lära dig mer vad som krävs till eh, gymnasiestudier för dig. Och sen det finns i 49 51 som heter förmågorna i fokus. Och det är från grön till svart, det betyder att det är eh, några av dem är inte, inte så svåra, väldigt enkla och några av dem är väldigt svåra. Och sen som du ser 52 till 53 är ju sammanfattning. Och det är jättebra om du ska titta en gång till innan du går vidare på sammanfattning så att du, kan, du kommer ihåg hur... hur eh, vad, vad bör du lära dig för kapitel 1? Här, den här jag skulle göra först innan du gör blandade uppgifter. Så du ska titta på sammanfattning innan blandade uppgifter. Så att påminna dig. Det är många ändå eh, genomgångar som du har kollat. Ha det så bra och vi ses till kapitel två. Ha en bra dag. då! Hej då.